De som är födda 2004 är 17 år. Jag såg även att Exxon EPH Spoiler delade med sig och skrev att Filip har talat. Of course. Pontus Rasmusson, for f**ks sake. Vart drar vi gränsen någonstans? Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Med mig är det väldigt bra. Jag befinner mig fortfarande i Spanien. Det är fortfarande väldigt, väldigt varmt. Klockan är 23:16 på kvällen. Och jag svettas ihjäl här inne. Som ni kan se så sitter jag just nu i min lilla bunker. Jag har påbörjat ett litet bygge av en studio skulle jag vilja säga. Där jag kan sitta och redigera. Filma som jag är just nu. Och fly min fru. Nej, bara skämta. Men i alla fall, det är inte det vi ska prata om idag. Utan idag ska vi prata om en person som jag har pratat om så många gånger. Och jag vet att det kommer komma kommentarer där nere som säger att åh, en ting som händer, shut the fuck up. Du har klickat på den här titeln, du har klickat på den här thumbnailen, så shut the fuck up. I det här fallet så känns det som att det har hänt ganska allvarliga saker. Så därför bör jag faktiskt prata om det med tanke på att jag är en av dem som har kritiserat den här personen från dag ett. Och det känns som att om jag är tyst så blir det som att jag automatiskt accepterar vissa saker. Vilket jag definitivt inte gör. Så därför kommer jag yttra mig om det, självklart. Vi ska prata om Pontus Rasmusson idag. Han har ju gjort en hel del kontroversiella grejer innan. Som han har fått väldigt mycket skit för. Men just nu så har han tydligen gjort någonting helt annat. Något helt annat. Och det är väldigt många som kritiserar honom på sociala medier. Speciellt på Instagram och Twitter. Till och med Philip Dickman har yttrat sig om det här. Det är inte det ovanligt att han ska yttra sig om allt och alla. Alltså höger och vänster i latin. Men han har ändå yttrat sig om det här. Och han undrar varför ingen annan har yttrat sig om det. Så här är jag. Nu kör vi. Men innan vi pratar om allt det här kontroversiella som har hänt. För det kommer vi prata om i dagens video. Se gärna hela videon. Glöm inte att prenumerera, likea och lämna fet kommentar. Och så ska vi även spana in och se lite grann vart Pontus Rasmusson är idag. För att jag är en person som har reagerat på hans TikTok ett antal gånger. Dessa videos är väldigt populära på min YouTube-kanal än idag. Får fortfarande kommentarer på dessa videos än idag. Dessa videos drar fortfarande visningar. Så det verkar vara ganska populärt att reagera på hans TikTok. För att den är ganska cringe. I dagens video ska vi först och främst spana in lite grann vad Pontus Rasmusson är idag. Vad har hänt? Vad gör han på TikTok? För helt ärligt, jag ska vara ärlig och säga. Jag har medvetet försökt att bo under en sten när det gäller Pontus Rasmusson. Just för att jag pratat så mycket om honom. Så att jag känner så här, jag måste komma bort lite från allt det här. Man pallar liksom inte till slut. Men lite då och då så samlar jag på mig kraft och energi för att kunna spana in hans TikTok en liten stund. Och efter vi gjort det så ska vi prata om det här kontroversiella. Det vill ni definitivt inte missa. Men vi börjar med att spana in hans TikTok-konto för att se lite grann vad han gör idag. Okej, det ska vi se här. Sluta tro på rykten och sprid alltid kärlek. Älskar er alla. Hashtag Team Pontus, hashtag YouTuber, hashtag Challenge King. Och då säger han så här. Frågor jag baserat på mina YouTube-videor. Ledsen gubbe. Okej. Varför bor du hemma om du är över 18? Och han säger då. Äger hela övervåningen för mig själv. Och enkelt och smidigt att bo hemma när man filmar roliga challenges med familjen. Här kan jag faktiskt tänka mig att det stämmer en hel del. Alltså inte just det att han äger hela övervåningen för sig själv. Men jag kan faktiskt tänka mig att the main income hos familjen Rasmusson. Det är Pontus Rasmussons YouTube-kanal. Och det är säkert därför hans mamma och pappa syns så mycket i hans videos. Har du vänner? Frågetecken. Ja, men har inte med dem i mina YouTube-videor. Främst eftersom jag har en familjekanal. Jag skulle kalla det mer för en barnkanal egentligen. Men visst, du har med din familj i din kanal. Men den är inte ämnad för familjer skulle jag säga. Den är ämnad för barn främst. Han ser väldigt glad i alla fall. Är du singel? Frågetecken. Jag vet inte om det här är en fråga han får ofta. Han får säkert den här frågan jätteofta. Men det känns som att han själv bara vill liksom förklara för folk att han är singel. Han är tillgänglig helt enkelt. Och han svarar, yes, jag är inte ihop med en docka. Aprilskämt som vi spinner vidare på. Sluta tro på rykten ni hör om mig baserat på vad andra säger och tror. Tack. Det här kan ju vara, den här lades upp för 8 timmar sedan. Så det här kanske handlar om de här grejerna som sprids lite grann på sociala medier. I don't know, vi får ta reda på det helt enkelt. Har du hittat din drömkille än? Hashtag hitta, hashtag min, hashtag drömtjej, hashtag actor. Länk i profilen. Ja, här kanske länk till någon YouTube-video eller någonting. Tungan alltså, den, fan alltså. Dansa om du precis arresterade din mamma och låste in henne i fängelse 24 timmar. Of course, att det här
att det här är en YouTube-video. Att han har gjort en YouTube-video. Det är därför han är polis direkt. 24 timmar i fängelse troligtvis med hans mamma eller någonting. Hon fick utstå den värsta straffen i fängelset. Video på kanalen. Hashtag polis. Hashtag actor. Hashtag 24 timmar. Okej, ta det lugnt med dem. Wow. Klicka på plusknappen och hjärtat om jag också ska göra detta prank på stan. Hashtag prank. Prank! Åh, nej! Nej, alltså kolla. Oh, what? Du skojar. Akta. Alltså det där skulle vara min reaktion om jag skulle se det i verkligheten. Alltså. Wow, gud vad lätt. Okej, ta det lugnt med dem. Guys, jag är helt... Vad är det här nu då? Natten var det värsta som jag varit med om. Ni kan aldrig gissa vad som hände. Kolla in nu. Ensam på den här öde ön. Jag vet inte vad jag ska göra. Kommer jag klara natten? Kommer jag se någonting som jag inte vill se? Det här videon finns i alla fall ute på YouTube nu. Så kolla in den. Jag kan säga så här. Vad som är mer cringe än den här TikToken i sig. Det är hans bling. Hans bling bling. Kolla det här halsbandet. Spana in det här fucking halsbandet som det stod Pontus på. Inte nog med det tror vi köpt på någon sån här hemsida som Elvis brukar hänga på. Det kan vara ett av de största halsbanden jag har sett. Och det står Pontus. Alltså det är ett 6ix9ine halsband fast fake. Och sen står det liksom Pontus. Jag själv heter ju Pontus och jag skulle aldrig få för mig att gå runt med ett halsband där det står Pontus på. Som att någon har missat vad han heter överhuvudtaget. Men i alla fall, vi kollar vidare. Åh, någon som simmar, vad kul. Jag älskar sim... Wow. Akta. Åh, nej. Åh, jag simmar aldrig mer igen. Det finns en ny video ute där vi håller våra händer på den här bilen. Och den som släpper handen sist får behålla hela bilen. Hur ska det... Ja, han kör en challenge med sin mamma och pappa om vem som ska släppa handen sist. För det första är hans YouTube-videos alltid stageade. Allt är rent skådespel. Så vem som vinner hit och dit, det är så förberett. Nummer två. Även om det inte var så, så känns det som att du umgås med dina föräldrar 24-7. Ni släpper aldrig varandra. Från att ni vaknar tills ni går och lägger er så är det enda ni gör troligtvis här. Umgås, när ni inte umgås, ni gör ni videos tillsammans och så vidare. Whatever. Troligtvis har han köpt en ny bil till sig själv. Grattis. Skitkul. Men det här är en bil som troligtvis är en familjebil. Eller att hela familjen kommer använda den tillsammans. Hashtag vin, hashtag bil, hashtag cab. Ja. No! Vara ledig och träffa andra. Jobba. Son of a fuck! No! Ja, som att han inte gillar sitt jobb. Jag tror han älskar sitt jobb. För att det känns inte som att man skulle vilja gå igenom allt som han går igenom om man inte älskar det. Faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Jag är alltid på din sida. Så de här jävla sliskiga TikToksen, alltså de... Idag när jag fyller 2 år så ska det självklart äta ståta. Och vi får se här. Wow! Team Pontus challenge ståta! Gud vad snygg! What? Ey, vad nice! Idag när jag fyller 2 år... Okej, jag fattar ingenting, men okej. Mentally kanske. Idag är min födelsedag, men jag firar med mig på min nya YouTube-kanal Pontus 2.0. Är hans födelsedag på riktigt? Okej, så om Pontus Rasmusson redan har fyllt år i år, så ska det alltså, om jag inte har förstått fel nu, göra honom till 23 år gammal. För som jag har förstått det så är han född 1998, det är 2021 nu. Och har han fyllt år det här året så blir han då, om inte jag räknar fel nu, så blir han 23 år gammal. Men han själv påstår att han är 17, eller? För enligt han själv på sin TikTok så säger han att han är född 2004. De som är födda 2004 är 17 år. Precis som Elvis. Född 04, han är 17 bast. Det här är en TikTok som han sen tog bort från sin TikTok efter att han blev exposed av folk på Instagram. Vi har sett en del konton dela med sig av det. Jag tror att det var Exxon & P och Spoiler dela med sig av det. Ett Twitterkonto som heter Hugo Pringle som skriver så här. Pontus Rasmusson ljuger alltså om sin ålder på TikTok för att haffa småbarn. Han är född 98. Även Dyngbaggegalan delar med sig och skrev så här. När man är född 1998 men gillar små tjejer. Det gick ju lite spekulationer för ett tag sedan om att Pontus Rasmusson skulle haft någon sorts relation med någon 16-åring, 17-åring, whatever. Och sen kom det fram då att de bara var vänner, de hade inte gjort något sexuellt. Och den här tjejen hade en pojkvän, whatever.
Väldigt mycket spekulationer, det fanns ingenting konkret överhuvudtaget. Men här finns det faktiskt en video på hans TikTok som han nu har tagit bort. Där han säger att han är född 2004 för att få sig själv att framstå som 6 år yngre än vad han egentligen är. Och om han är född 1998 egentligen, då är han alltså 23 bast nu. Men han påstår att han skulle vara 17. Och då tänker jag så här, varför vill man framstå som 17? Troligtvis för att man kanske vill kunna dejta andra 17-åringar, 16-åringar, 15-åringar. I don't know. Jag spekulerar bara. Och det här är också saker som andra har spekulerat om på Twitter och på Instagram. Jag såg även att Exxon & P.O. Spoiler delade med sig och skrev att Filip har talat. Of course. Han skriver så här på sin Twitter, tror jag. Har aldrig hört talas om en anmälan eller liknande, så anklagar han inte för något brott. Däremot har han vid flera tillfällen brandat sig som betydligt yngre än vad han är för att på och utnyttja unga tjejers förtroende. Förstår inte varför han inte granskas. Det ser inte bra ut att påstå att du är 17 år på din TikTok. När du vet om att de flesta som följer dig är väldigt unga. Och majoriteten är troligtvis också tjejer. Unga tjejer, vi snackar alltså nerifrån 8-9 år upp till kanske 17. 18 på sin höjd. Men de flesta är troligtvis under 18. Så det är troligtvis bara sådana DMs han får. Och när han får kommentarer om att han är snygg och så vidare. När folk frågar om han är singel och så vidare. Så kan jag gissa på. Vilket man inte ska göra egentligen. Men jag kan gissa på att de flesta som frågar de här sakerna. Och skriver de här sakerna själva är mindreåriga. Men varför vill man gå ut med det här på sina sociala medier. Och säga att man är född 2004. När man har haft troligtvis klasskompisar. Folk som känner till en. Man har troligtvis flera gånger innan gått ut med sin riktiga ålder. Why? I don't know. Det här klippet har blivit nedsparat och upplagt på Twitter. Och jag tänkte spana in där. Då säger han så här. Han skriver då. Born in 2004. Pontus. Pontus Rasmusson. Come on Pontus, you can do it. Look at what you came from. Look at you now. Bla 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 bla. Så att det han gör är egentligen han mimar en annan låt. Och har bytt ut då namnen med sitt eget namn och säger Born in 2004. Fortfarande ett så pass tidigt stadie att spekulera. Men det ser absolut inte bra ut överhuvudtaget. Att säga att man är född 2004 när man är född 1998... inför sina följare som är väldigt, väldigt unga. Det är inte bra. Jag är ju absolut ingen polis överhuvudtaget. Men det känns ändå som att jag måste ändå lägga mitt statement. Och jag säger så här. Att gå ut med och säga att man är 6 år yngre än vad man är. Inför sina följare som är mindreåriga. Majoriteten är mindreåriga. 100% av dem är. Majoriteten är också tjejer. Hur mycket kontakt han har med dem på sina DMs. Whatever. I don't know. Varför han gör det. I don't really know. Som Filip Dickman säger, det bör granskas. Och varför har ingen gjort det? I don't know. Jag vet inte hur man gör, hur går man tillväga med det här överhuvudtaget? Precis som Filip Dickman säger också, jag har inte sett honom bli anmäld för något brott eller dömd för något brott. Jag vet inte. Och sen kommer det upp de här med, tro inte på rykten, whatever, whatever, bla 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 bla. Och sen lägger han även upp bilder som jag såg Dyngbaggegalan dela, där han lägger ut en bild på sig själv som polis för sin nya YouTube-video och skriver: tror att jag måste arrestera och sätta handbojor på dig för du är så sjukt snygg. Det är just det här också att han sitter och slickar sig om läpparna och försöker vara så flörtig på sin fucking TikTok inför fucking småbarn hela tiden. Det är helt jävla sinnessjukt. Och det är sjukt varmt här inne. Pontus Rasmusson, for fuck's sake. Vart drar vi gränsen någonstans? Jag ska vara helt ärlig säga, jag har ingen aning om vad man ens gör åt det här överhuvudtaget. Så är det någon som ser den här videon som kanske har några som helst förslag på vad man skulle kunna göra för åtgärder för de här grejerna. Med tanke på att det fortfarande är spekulationer. Men det känns ändå fortfarande så här vidrigt på något sätt. Det är liksom inget brottsligt än så länge. Men det är fortfarande fucking vidrigt. Jag vet inte. Kommentera vad ni tycker nedanför. Det var allt för dagens video. Glöm inte prenumerera om ni vill ha fler såna här videos. Så ses vi och hörs i nästa video. Ha det så bra. Peace.